Två. Ja, idag har vi med oss en av våra assisterande kaptener, Kristoffer Totte Eriksson. Förlust 7-4 mot Ånge i fredags. Var du sen den matchen? Nej, jag glömde den. Bra. Fördrängt allt. Ja, det är bra. Bra träningsveckan, var du så här långt då? Till och från tycker jag. Bättre sen på slutet kanske. Bra fart eller? Ja, då var det inte bättre fart. Nu är det lugn före stormen så det blir bara högre fart här. Någon du tycker glänst extra mycket i laget under veckan? Ja. Nej, inte så värst tycker jag. Om vi ska blicka framåt då. Första hemmamatchen i L2 på lördag mot Husum. Tuff match, rolig match kan det nog bli. Något speciellt att tänka på mot just dem? Nej, men det är väl att vi gör vårt jobb. De vann ju nu 4-2 mot Njuren och såg jag. Så att, ja, vi måste spela vårt spel och ta tag i taktpinnen. Någon du tror blir extra viktig den matchen i dag? Ja, Olle. Det är viktigt då. Att han är bra och att vi håller rent framför kassen. Vinner fighterna framför egen kasse och deras kasse. Det brukar vara ett vinnande koncept. Något speciellt du måste göra för att vi ska vinna? Nej, spela enkelt då. Och rejält. Ja, tack så mycket. Lycka till på lördag. Ja, tack så mycket.